Då rullar startbilen, det är klart för startlopp 3, V4, 3, lunchdubbeln 1. Gourmet Houselop, storlopp, struken nummer 11, and Chaperone Dance. Vi har då 11 stycken ston kvar i loppet som strax kommer ur svängen och nu har cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V4:s tredje avdelning, lunchdubbeln 1. Invändigt nummer 1, Miss Pixel på utsidan för 3, Nygårds Diamant längre ut nummer 4, Unheard of galopp var det för 2, Famous Marke. Mitt i den första kurvan 1, Miss Pixel i ledningen, framåt först i andra spår 4, Unheard of. I tredje spår hänger 8, Marema Sock som är på väg framåt samtidigt som ledaren 1, Miss Pixel går ur den första svängen. Här kommer 8 Marema Sock via tredje spår, landar strax först i andra spår, snett utvändigt om ledande 1 Miss Pixel. 500 meter på 12,4. Nummer 1 Miss Pixel släpper som det ser ut till 8 Marema Sock som har drygt 1400 meter kvar. Nu med 8 Marema Sock i ledningen följd av 1 Miss Pixel, sedan på innerspår nummer 3 Nygårds Diamant. Först i andra spår 9 Bonnet. Med som tvåa i andra spår nummer 7 Mira Hörsta. Vi har tredje utvändigt för 12 Hot Advice. Det framme leder nummer 8 Marema Sock, Thomas Dahlborg i sulken som här kommer och varvar på kilometertiden 14,5. Har 9 Bonnet snett utvändigt, ryggledaren 1 Miss Pixel, andra utvändigt 7 Mira Hörsta, tredje invändigt för 3 Nygårds Diamant. Tredje utvändigt 12 Hot Advice, fjärde utvändigt 5, So Perfect Day. Tittar vi längre ner på innerspår så har vi som fjärde på innerspår nummer 4, Unheard of. Allra sist invändigt där avslutar nummer 10, Adriana Pro. Ut på den sista bortre här i V4:s tredje avdelning, Gourmet Houselop. 8 Marema Sock till passeringen 1500 meter på kilometertiden 15,7. Strax in i slutsvängen, 8 Marema Sock leder med 9 Bonnet på utsidan. Där bakom följer i par 1 Miss Pixel, 7 Mira Hörsta. Sedan som tre andra spår nummer 12 Hot Advice attackerar 7 Mira Hörsta i tredje spår. Samtidigt som 8 Marema Sock strax kommer in för upplopp här i längdens ledning med 9 Bonnet på utsidan. 8 Marema Sock leder 9 Bonnet i närkamp i andra spår. 8 Marema Sock 9 Bonnet. 8 Marema Sock 9 Bonnet på utsidan. 8 Marema Sock med knappt grepp här med knappt 100 meter kvar för 9 Bonnet som kommer närmare invändigt med grepp nummer 8 Marema Sock. Diskvalificerad nummer 1, Miss lopp 3, V4 3, lunchdubbeln 1, Gourmet Houselop, storlopp. Här segrade
Nummer 8, Maremma Sock, Thomas Dahlborg. Tvåa blev 9, Bonett, Peter Untersteiner. Trea nummer 3, Nygårds Diamant, Thomas Surberg. Och ni följde 8, 9, 3. Segrande Maremma Sock är uppfödd av Anna Edman Hellander tillsammans med Anders Edman, ägd av Edmans häst handelsbolag Axvall, tränad av Åbys Vejo Heiskanen och körd av Thomas Dahlborg. Elsa kretsen kring Maremma Sock, hjärtligt välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Prisutdelare från Gourmet House är Martin Arnevall. Varsågoda. Hemma seger, och då skänker ju Coop Forum Kållered en delikatessink till segrande hästägare också. Och det är Vejo Heiskanen som tränar den här hästen, så det blir mycket priser. Thomas ska få blommor av prisutdelarna och en riktig såskompott ser det ut som, med mat och hela köret. Och hästens ägare ska även han få blommor. Gratulerar. Tack så mycket. Hur var intrycket idag jämfört med senast? Hon var mycket lugnare idag. Det var väl positivt, för sist var hon lite väl hetsig i början, första skedet av loppet. Så det var positivt. Spår 8, 2140 meter. Det är ju alltid spår 8. Hur tycker du det gick fram till segern? Ja, spikrak kanske man kan säga. Nej, men hon var lite skygga lite för startbilen i början. Och till början så var det felfri avgång som var det viktigaste, och sen så kom jag inte ner någonstans, så då valde jag att köra framåt. Hur kände man sig i det läget? Ja, det är ju lite ovisst när man kommer ut första sväng i tredje spår. Det gick inte vansinnigt fort, men att det gick ju fort nog för att det ska sätta sig i benen i slutet på loppet, och jag var väl inte helt säker på att jag skulle kunna komma till ledningen, utan jag tror jag kanske skulle komma till dödens. Men då började ju Stefan svara, och då fick jag ju köra för att ta mig hela vägen fram då. Hur var upploppet? Var det långt? Inte alls, utan jag påminner lite, men hon svarade på den andra hästen hela vägen in, och det märkte jag redan när vi gick in i sista svängen, att hon var väldigt avslappnad, men så fort den andra hästen satte huvudet bredvid så la hon sig i grejerna, så att det var egentligen, hon skötte jobbet själv. Grattis detta. Tack så mycket. Och ägaren som får presentera sig och även uppfödaren, va? Ja, Anders Edman heter jag, och är en liten uppfödare uppe i Västergötland. Jag har tre ston och mamman till den här bland annat. Och även som Summit? Ja, vi har Sam Summits mamma också. Hon ska föla inom någon vecka här med The Bank, och vi hoppas att det ska bli ett fint föl. Så era uppfödningar och Vejo Heiskanens träning, det verkar vara susen? Ja, det känns som en bra kombination. Hur upplevde du det här loppet? Ja, det var ju spännande. Jag var lite orolig för bilstart och galopp sen tidigare då, men, och spåret. Men det gick ju bra. Hon höll formen och gjorde bra. Stort grattis. Tack så hemskt mycket. Ska vi ta prisutdelning och fotografier i Gourmethusets loppet storlopp med Maremma Sock, Thomas Dahlborg vinner det. Vi ska informera om att direkt efter segrefleringen här i lopp 3 så blir det en extra bilprovstart här uppe på tävlingsbanan. Direkt efter segerdefileringen nu alltså. Och vi ber om ekipage som inte ska vara med i den extra bilprovstarten att köra ner på den lilla banan eller köra ut på stallbacken. Det får alltså inte vara några ekipage på banan som inte ska vara med i bilprovstarten. Här kommer då segreteringen. Lopp 3, V4-3, lunchdubben 1, Gourmet House lopp, storlopp. Nummer 8, Maremma Sock, ägd av Edmans häst, handelsbolag Axvall, tränad av Vejo Heiskanen, körd av Thomas Dahlborg.